Missy remix von Jamelio Weekings and we down. Du kommst du wann und crack die Lay Lay Lay. Das ist der Mann für Rock, wie dein Aftershave. Maghreb United som rimka. Kör mig känsla, våra medel är simpla. Vi bara uppsalder med finess och en massa driv. Jalla vi med jalla. Tack så hoppa hit. When they feel they really need to step it up and chase the game, here's Taarabt, and that is superb. That is just what he's about. Something out of nothing and something seriously special. It's 1-1. Hoppa ha grepp eller drick en kopp te, vilket som det är mål, vi kan till och med ta om det. Hoppa ha grepp eller drick en kopp te, vilket som det är mål, vi kan till och med ta om det.